God morgon! Solen skiner och allt vaknar till liv. Genom solceller kan solen ge elektrisk ström som kan driva våra moderna liv. Men vi behöver ju el även när solen inte lyser. Så vi behöver kunna lagra solens energi. Strömmen består av elektroner och i ett litiumbatteri kan det lagras i det material som finns vid batteriets negativa pol. Samtidigt rör sig positiva litiumjoner åt samma håll fast inuti batteriet. Solens energi kan också lagras kemiskt i ett bränsle. Solenergin kan användas för att plocka isär vattenmolekyler och göra syrgas, vätejoner och elektroner. Vätejonerna och elektronerna bildar vätgas som kan lagras. Detta liknar reaktionerna i fotosyntesen, men naturen gör socker istället för vätgas. Vad händer när solen inte längre lyser? Då kan den energi som lagrats i batteriet återföras till elnätet så att tåget kan fortsätta köra. Elektronerna som sparats rör sig från den negativa polen till den positiva polen som ström genom kabeln. Inuti batteriet rör sig litiumjonerna tillbaka åt samma håll. Tåget kan köra med hög effekt ifrån batteriet, men det räcker inte hur länge som helst. När batteriet är tomt behövs en mer långvarig energikälla. Då kan vi använda den vätgas som vi har tillverkat och lagrat. I en bränslecell förenas vätgas och syrgas till vatten igen och ger energi i form av elektrisk ström. På så sätt kan solen fortsätta att ge oss energi, även när den inte lyser.